Vad är nu detta? Det blev för mycket. Men du har inte pratat om något annat. God jul. God jul, älskling. Den som kan tyda tecknen i den här boken, han kan styra sina drömmar. Men det är farliga saker. Anna! Därför att man kan skapa världar. Man blir kvar. Du gick mot strand. Det var så verkligt. Du hade ju kunnat drömma om mig ändå, även utan den här boken. Vi måste vara överens om en plats och att vi somnar samtidigt. Vi kommer ju inte vara otrogna. Det är bara en dröm. Vad är det som händer med oss? Ingenting händer med oss. Han var lite konstig. Så sovigt, oroligt och sådär. I natt tog jag en bild av honom. Tänk om vi skulle fastna där då? Vi blundar ju bara så vaknar vi. Blunda? Vad har vi gjort?